kväll för att dela ut priset för årets folkmusikvisa är faktiskt förra årets vinnare. Hon är sångerska i Sveriges egna Dixie Chicks och hon är nyss hemkommen från en USA-turné. Välkommen Louise Holmer från Abelom Dots! De nominerade och vinnaren av Folkmusikvisa. Efter våran Grammisvinst förra året så har vi bland annat turnerat i USA. Och där är ju folkmusiken så oerhört bred och publiken är så oerhört hängiven. Och det är fantastiskt roligt att se att den här genren också har fått ett uppsving i Sverige. Och under våran lilla tid i branschen så har vi sett många nya band poppa upp. Och det gör ju bara årets nominerade ännu mer värdefull. Det var ungefär det jag skulle säga, att banjo är balt. De nominerade är... Årets folkmusik visa. Kajsa Stina Åkerström. Sånger om dig och mig. Olle Adolfsson, Tystnaden smyger som en katt. 1956 till 2004. Sofia Jannok, Assogatis, By the Embers. Sofia Karlsson, Söder om kärleken. Stefan Sundström, Ingenting har hänt. Och vinnaren är Sofia Karlsson! Det arbetas på spåren nedanför. Det arbetas i natten utanför. Och fullmånen blänker på skenorna. De ska putsas i natt så att tågen går lätt. Det arbetas tyst på ett manligt sätt. Tack. Jag är extra glad för den här. För att jag har gjort mina egna sånger. Så jag vill tacka mina lyssnare och min publik. För ett underbart år och för att de har röstat på mig den här gången. Alla här inne vet att alltså hur viktigt det är med teamwork. Och jag hade inte stått här om jag hade gjort allting själv. Så jag vill verkligen tacka mitt eget skivbolag, som är jag själv. Och som är Göran Pettersson och Hilda Sandgren. Och så vill jag tacka Playground, Jonas och Lasse och alla som har jobbat hårt för den här skivan. Och så vill jag tacka mina underbara musikanter och musiker och Johan Månsson också. Så ja, tack så mycket och ha en underbar fortsatt kväll.